Johan som söker. Här kommer Pettersson och mål. Här kommer Lundberg, skjuter strax utanför stolpen. Sundberg där tar turen från sargen. Lundberg igen hittar in och så är mål. Ta sig framåt. Och Lara Heini kastar sig hejlöst ut i banan och sveper bort den bollen precis när Renna ska dra den i sidled. Och så är det Vilma Johansson igen. Vilma Johansson som har börjat kliva in i matchen på ett ordentligt sätt. Hemtell, mål! Sen kickar han ledarna igen då. Vilma Johansson som verkligen kommit in i matchen. Karlsson skjuter i mål! Vilma Johansson. Bra passning och så är det nu räddning och så är det mål! Heini räddar, men på den här returen som kom ut av situationen så har vi ett Rönnby som har vänt matchen av den tredje perioden. Och så skott och så Moritz Smith gör en fantastisk räddning och så rinner den hela vägen mot målet och den är mål! Här har vi en Hansen som stod med den bort i stöten. Löfborg, Elm. Och så är det mål. Bryter det där med den här 14 långa serien inom SSL i den 15:e matchen. Och noll respekt från Rönnby i den här matchen på ett positivt sätt. Man fortsätter verkligen och bygger på vinsten senast. Inte några nerver ser ut att vara, men då kommer istället kontringen. Ja, hon finns där framför målet. Thea Löfborg. Och det är 1-0 och det är så viktigt att skapa chans på chans. Men då är det istället gästerna som tar ledningen med 1-0. Ja, det är en sån vacker. Jag ser frislaget. Jag tycker att det är snabbt igen. Lundberg och Stenberg samarbetar. Då kommer skottet in mot målet. Smid redan första läget. Tittar returen. In i mål! Moa Andersson har tagit platsen. Hela vägen upp till det offensiva slottet. Det var ju här man skulle briljera den här matchen. Och det är ju där man också briljerar. 2-0 tog den. Checkta picks på såklart. Ser vi det återigen då. Hur Elm bara hittar in med den där bollen framför mål. Här då, kommer kontringsläget. 2-1 och då är det reducerat. Linnea Hammar sprätter upp den i nättaket. Det är en viktig replik från hemmalaget. Ser på situationen återigen. När Loneberg söker in den passningen. Det är av det kinkigaste laget om jag ska vara helt ärlig. Elin Lindberg som ser Linnea Hammar komma löpande på den bort. Fanns där 2 sekunder. Pettersson hittar också fram den till Löfborg. Försöker man samarbeta. Kan hålla kvar den där Eliasson. Pettersson får ny chans. Och skottet i mål. Det är en jättetabb utav Monica Schmid. Men det är 3-1. Och Exina Pettersson. Ja, hon lyckas få in den där i första stolpen. En gång i tiden. Men 3-1. Det spelar ingen roll hur bollen kommer i mål. För där är den. Kolla på arenan nu. Exina Pettersson kommer ifrån kanten. Och bollen. Ja, den går bara in i mål. Ja, vad är det som händer? Kontringsläget. 3-2 läge igen. Kepretova hittar krysset. Då är det reducerat. Här är det inga tveksamheter. När Vanessa Kepretova, den tjeckiska landslagsspelaren, bara mörsar upp den i krysset. Oj, oj. Det var inga mål än så länge i den här matchen. Men 6 stycken i slutspelet samtidigt som man kommer uppåt. Man kommer inåt. Och då är det återigen en 2-målsledning. Klara Loneberg gör inga misstag när hon är mål här i slutspelet. Så fortsätter Klara Loneberg att visa upp fin form. Men det är förarbete framförallt härifrån Kajsa Elm som ligger bakom målet. Inte alls, inte hur
Skottet kommer ifrån Johansson. Returen. Får de tag på det, och det är samma kryss som besöks igen. Först var det Kapretova. Nu är det Johansson. Precis så spännande som vi alla hade hoppats på. Ja, hon tar hand om sin egen retur. Hon vinner tillbaka den där bollen. Och två chanser får man inte ge en spelare som Johansson. Vi sa det för. Lundberg hittar in den. Och det är återigen samma mönster. Emma Stenberg sprätter in 5-3 till Pixbo. Och det haglar in mål i den andra perioden. Det är Rosenby som har reducerat, och sen har Pixbo gett svar på tal gång på gång. Och här är det Emma Stenberg som gör sitt första mål i matchen. Skottet i mål! Ja, det är återigen Emma Stenberg som gör sitt andra raka mål i matchen. Och då är det som, man kan inte ge henne en enda millimeter på planen. Då kommer det smälla direkt. Och Emma Stenberg, hon tackar och tar emot, men hon bara vänder om. Visar att kikare sitter inställd på nätet. Kommer till sist då ifrån Rennar. En gång till framför målet. Men klockan tickar undan. Vi konstaterar att den här matchen, den gjorde sig till en riktigt briljant visning ifrån Pixbo. Dagen efter. Ja, och samtidigt VM-grep här på fotbollslandslaget också. Sverige-Norge samtidigt här i Göteborg. Och där är det mål. Och medan vi stod och pratade så plocka ner den där enpoängslyran. Och så tappar man bollen. Stenberg skjuter i mål. Inne här kommer ett bra läge. Fri nästan vid den bortre stolpen. Fanns mitten tack, men blir Marina i den första matchen. Nu är det Vilma Johansson som får chansen mot Heini. Och det gick så där kan vi väl säga, när hon tappar bollen bakåt och steget också i det där Rennar. Och så slår Rennar rakt i gapet på Loneberg som tar sig bollen framåt. Stenberg, Elm, Loneberg och så är fantastiskt mål. Kruppnova. Hansen, Loneberg, Elm. Och så är det väldigt liten box, men det går att hitta krysset där också. Ja, ett Ekiskorna som är i en situation där de löser det där, löser Kruppnova. Här Berggren och till mål. Och det är ju en ganska jämn första period får vi säga, och där Pixbo sedan tar över mer och mer och mer. Tummen upp och Stenberg vinner hem den här tekningen. Johansson letar en passning, får den på bortre, Mtell också, klubban i backen, får ner den där. Johansson framför, är rörigt framför Pixbo målet. Pixbos tur att sätta ganska hög press. Bergen som är uppe. Och Vilma Johansson som får med sig den där gången två från Tillans skott. Hon levererar istället till Kajsa Johansson som missar. Eller Heini räddar, eller täcker, eller hur ska man säga. Kanske jobbat sig in i den här matchen lite. Berggren sitter full fart. Och gör målet! Som innebär 1-0. 0-1 på tavlan. Pixbo i ledningen. Det blir en knäpass som ändå går hem. Rennar fångar upp den. Och där Vilma Johansson skjuter, men Heini är långt ute. Kommer man in två mot detta. Berggren ska göra sitt andra mål för dagen. Ja, det gör hon! Amanda Berggren kliver fram för sitt Pixbo och gör 0-2. Kajsa Johansson till Mtell, till Vilma Johansson, och så är foten där, och sen nästa läge Kajsa Johansson över. Ja, de kommer närmare i alla fall. Den här gången också, de har varit nära många gånger. Kajsa Johansson, och där är Vilma Johansson! Gör målet som tar runt in i den här matchen på allvar.
där Emtell serverar Johansson som är så kylig, men hon missar avslutet, Vilma Johansson. Hon har ju upp ett mål. Nu är det bara en halv minut kvar och Loneberg, ja vad gör hon? Jo, hon gör det där målet som tar Pixbo till en SM-final skulle jag vilja lova. 19:41, Loneberg gör mål i öppen kasse och vi har 1-3 på tavlan. Rönnby måste göra två mål och det har man inte gjort hela matchen, så då gäller det att få tag i den ganska så snart. Tombur igen i målet och där är det Moa Andersson som sätter den definitiva spiken i kistan. Pixbo gör 4-1. Det blir samma resultat den här gången som i föregående match. Om man inte gör ytterligare mål i öppen kasse. Men jag har svårt att säga att Rönnby ska fortsätta öppen kasse nu med 9 sekunder kvar bara. Keppeltova försöker allt hon kan men det vill sig inte. Heini får jubla. Pixbo får jubla. Rönnby får gå hem och fundera över varför de inte klarade av att ta hem det här.